varsågod och häva lite pengar tillbaka. Trevlig resa. Ja, vägen är mödan värd. En ska det verkligen vara. Varsågod där. Det är rakt ner och sen första perrongen till vänster. En, tack. En. Är ni säker på det? Ja, men ska ni inte ha ett helt, en hel remsa? Eller ett litet månadskort här? Jag har väldigt bra priser. En, ja. Kunden har alltid rätt. Varsågod och trevlig resa. Strålande tider. Härliga tider. Min herre, ska det vara en? Zon 1, ja. Varsågod, där var den. And mind the gaps. Men vänta, jag har inga pengar. Kom igen, skynda dig bara. Karl-Johan, Karolina. Karl-Johan, Karolina, vänta. Karolina, vänta. Karolina, vänta. Karolina. Säkerligen har någon extremist blivit väldigt glad. Dessutom är det överfullt med folk i denna stad. Men tänk på Karl!